I den här uppgiften så ska jag beräkna vilken behållning och vilken belopp som finns i de här tomma rutorna, eller ska stå i de här tomma rutorna. Och från början så har jag en behållning på 1800, sen gör jag ett uttag på 3800 kronor och då har jag en skuld på kontot. Jag har en negativ behållning, det är detsamma som en skuld. Sedan görs en insättning på 2500 kronor och då är frågan hur stor är behållningen nu? Så minus 1800 kronor, sedan lägger jag till 2500 kronor och om jag utför den här beräkningen så får jag det till 700 kronor. Så här ska det stå 700 i behållning. Sedan så i nästa rad så görs ett uttag. Och när det här uttaget är gjort så är skulden nu nere på minus 800 kronor. Och frågan är då, hur stort är uttaget? Ja, här kan jag tänka det i två stycken steg. Om jag tar ut 700 kronor först, jag skriver 700 kronor, då är behållningen på kontot nere på noll. Sedan tar jag ut 800 till, därför att resultatet blir ju att jag har en skuld på 800 kronor. Så jag tar ut 800 till. Och så lägger jag ihop 700 och 800, så då får jag 1500. Så har jag 700 kronor och tar ut 1500 kronor, så har jag en skuld på kontot på 800 kronor. Så där ska jag ha 1500. Och då har jag löst uppgiften.